Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. Till er som inte känner mig, jag heter Alice, är 23 år gammal och bor i Hedemora, en liten stad i Dalarna. Jag tänkte att jag skulle passa på att spela in en video idag för att det var sjukt länge sedan och så jag har inte gjort det här på år och dag känns det som. Men jag tänker att det är dags nu, men jag måste leta på mitt lägg för jag ska hämta ett paket. Okej. Då är vi redo. Jag tänker som så att jag först ska åka ner till ICA nu. Och vad fan ska jag göra? Jag ska hämta ut ett paket. Alltså jag vet inte vad det är, men när jag typ kommer ut på alltså stan, typ om jag går på ICA eller om jag går på Kupolen eller typ IKEA eller sådär, så blir min syn jättekonstig. Alltså det är som att jag tappar synen för ett tag. Så jag vet inte om jag måste gå och typ kolla upp om jag ser lite dåligt, för det är ju, så det är inte så jävla bra. Och det är inte så jävla bra och liksom om jag ska klippa i hår och grejer också och inte se någonting. Men alltså det känns ju ändå som att jag ser. Eller alltså jag känner inte att jag ser dåligt liksom. Men det är just typ när jag kommer ut så här i miljöer där det är mycket folk. Alltså jag blir typ helt blind. Eller nej det blir inte heller. Jag blir typ, alltså jag ser suddigt, jättesuddigt. Det är som att hela livet blir helt suddigt för mig. Jag kan uppleva att det är typ samma sak när jag kör bil. Ja men att jag inte ser skyltarna liksom vad det står. Och det är inte heller så jävla bra. Så jag får väl kanske ta tag i det här då. Får se. Nu ska jag gå in på Dollarstore och se om jag ser någonting där. Alltså ser ni vad sjukt, jag håller redan på att bli mörkt. Nu har jag varit inne på Dollarstore i alla fall. Jag hittar inte jättemycket som jag behövde, men ska se, jag har ju tappat bort mitt kort också. Det är jävligt bra, så nu använder jag Maxkort. Så jag ska swisha över lite pengar till honom. Ska se. Alltså Leo är lite så här, jag tror inte han kan bestämma sig om han gillar snön eller inte. Men alltså ser ni hur sjukt mycket snö det har kommit? Helt sjukt. Vad gör du Leo? Är det roligt? Är det roligt med snö? Ja. Alltså det är ju typ som att man ska ta fram brädan och köra. Alltså jag trodde inte att det var så här mycket snö. Men när man kommer ner här i Sveaparken så är det typ, alltså nästan en dess, nej okej nu jag är en halv dess kanske. I den här backen brukar vi åka snowboard, eller vi gjorde det för något år sedan i alla fall. Så startade vi uppifrån och så åkte vi liksom rakt ner. Och så byggde vi hopp och grejer, det gick sådär skitdrygt att springa upp och ner, men kul. Ska vi gå hemåt? Okej. Tack för responsen. Okej, hemma. Snacks köpte jag till ikväll. Jag köpte två korgar som jag tänkte att vi skulle ha i hallen. Där man kan lägga till så här vantar, mössor. Ja, sådana där utgrejer. Typ leoskopp eller sånt där. För att nu är det bara en röra där. Så jag tänkte ha de här. Jag vet inte om de är för stora. Kan hända. Varför köpte jag svarta för? Jag vet fan inte. Jag tror att det var meningen att jag skulle köpa vita, men jag köpte svarta. Ja, sånt som händer. Sen köpte jag sån här fin choklad till pappa. Sen köpte jag två såna här sminkborttagning. Gästhanddukar till toaletten. En lite större handduk som man har
när jag var duschen. För att nu saknar jag någonting och bara ställa mig på när jag kommer ut ur duschen. Märkte jag i morse typ när jag kom ut ur badet. Sen köpte jag en sån här buff. Alltså 20 spänn för en sån här. Värt. Värt. Lätt värt att ha typ när man åker snowboard eller sådär. Men fan, den här är helt jävla sönder. Ah, ja, den duger. Sen köpte jag en vanlig handtvål. Tuggummi. Loppor köpte jag inte där, men ja. Sen köpte jag såna här hundben. Leo ska få ut nu. Och sen en deodorant. För det saknar jag. 5, 6. I belong to them. Samarbete med delightfulhair.se eller .com.se. Den här videon är i samarbete med delightfulhair.se som har skickat hem lite hår till mig. Ser ni? Ser ni? You see? Jag ska få långt hår igen. Alltså som ni vet så har jag haft alltså långt hår ända sedan typ jag gick sjuan. Alltså typ ner till rumpan. Ända sedan dess. Sen kapade jag av det typ ungefär någon vecka innan vi skulle öppna här på salongen. För att jag tänkte såhär, nej men nu måste jag vara fräsch. Och sådär. Så för mig är det här håret kort. Jag vet att för många andra så tycker, alltså ja, så är det liksom långt hår jag har. Men jag känner i alla fall att jag vill ha tillbaka mitt svall. Så då skickade Delightful Hair, lite hår, hair, till mig. Så jag har fått hem 4 paket i 2 olika färger. Det är svart och mörkbrun. Så igår så färgade vi mitt hår lite. Vi la i lite mörkbruna slingor bara för att det skulle liksom, ja, men få lite mer effekt och liksom gå ihop lite mer. Det är i alla fall tejphår som man sätter i. Och det här ska liksom en kompis kunna göra hemma på en tjejkväll typ. Så att jag tänkte faktiskt låta vår praktikant sätta i det här. Hallå. Så vi får se hur det går. Men som sagt, det är inte alls svårt. Utan man ska kunna göra det här liksom hemma med en kompis. Det här är i alla fall håret som är lite tjockare hårstrån. Eftersom att jag har asiatiskt hår så har jag lite tjockare hårstrån. Så man får med även sån här skötselråd och sen instruktioner hur man sätter i håret. Sen är det jättebra att köpa med sån här borttagning utifall man vill ta bort det. Eller utifrån man vill flytta upp det. För den här tejpen sitter som... Jag kommer inte på något, men den sitter stenhårt. Och vill man liksom pilla bort dem utan att man har sånt här så sliter man på håret väldigt mycket kan jag säga. Binder it on that. Så det är jättebra att köpa med några såna här så man kan ta bort tejpen om man vill ta bort löshåret eller flytta upp det. För man måste typ så här efter typ, alltså några veckor, 6 veckor kanske, flytta upp håret. För annars så syns det jätte tydligt att man har de här tejpbitarna när det växer ut. Och då måste man även byta tejp, så då fick jag med lite tejp hem också. Jättebra att kunna byta de här med då, så att man kan använda det liksom på nytt. Och håller man det liksom rent och man tar hand om håret så går det liksom att återanvända flera gånger. Så att det är jättebra.
alltså man ser ju, det blir ju slitet på en gång, speciellt i topparna. Så att man får ju liksom klippa av lite då och då för att liksom hålla det fräscht. Men alltså ni ser.